Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Farming Simulator 2022 här på min kanal. Och idag ska vi se om vi hittar något roligt kontrakt vi kan ta och göra. Nej, var inget jätteroligt, vi går och lägger oss. Och sen är det, nej det var inget. Innan jag lämnade så glömde jag spara. Så var det. Ja, precis. Vi har 4 per kvar. Vi hade... Vad var det? Detta var... Vänta. Potato. Det var inte vad jag letade efter. Det var det inte, inte... Vad fan, har vi inte en sån bara för det? 4. Hade vi här. Det var potatis. Nej. Nej. Och nej va? Ja, då... Går vi och sover igen. Och hoppas på att vi får ett kontrakt jag är ute efter. Jag är ute efter ett visst specifikt kontrakt nämligen. Vi går back nu. Is very, very inte bra va? Detta var... Potatis. Detta var oat. Fel. Ytterligare fel. Potatis. Kan vi bara få red beet. Röda bete. Det tar vi. Nej, detta var fel va? Ja, precis. Där. 66. Nu kollade vi inte ens hur stort det fältet är. 66. Var ligger 66? Oj, det är rätt stort. Ja. Och då behöver vi faktiskt 24 000. Hoppas det räcker. Då ska vi in i potatisteknologi. Och den. Jajamän. Och sen Lisa. Ja, det var nog fan tur att vi är Lisa. Så man, hur fyller man på vatten i denna? Har inte vi typ en vattenpöl här någonstans? Jo. Men jag minns fan inte var. Vänta, var är vi här? Jo, där borta. Precis. Jag håller på att testa en ny mod. Alltså denna. Vi sitter i. Vad kommer här? Hur fyller vi på vatten i den? Jag vet inte. Det är en för potatis, sockerbetor och... Potatis, sockerbetor, rödbetor. Här har vi vattnet va? Då ska vi se till att inte dränka den nu med. Eller är den inte tillräckligt djup där kanske? Don't ride deep. Ingen aning. Av någon anledning ska det vara vatten i denna. Vänta. Vi köper väl en sån pall med vatten. Nej. Kan man inte köpa vatten kanske? Hybrid. Nej, inte här i alla fall. Ja, det vi kan då göra. Vi kör hem på gården. Dock har vi inte den för stunden. Men, vad kostar den då? Jag vet inte. Vad fan var det? Allt en va? Nej. Det var där den
Nei. Nei, det er jo her. Der. Constructions. Silos. Det er ikke silo extinctions. Dette var bare tool. Var det ikke container? Vent da. Produkt. Productions. Kan det ikke ha vært heller? Generator. Er det ikke? Ikke. Nei. Selling. Nei. Factory. Building. Container. Denna är... Nej, den. Mm, där är den. Om den är... Whoops. Vänta, vad fan är vår go? Jo, det är helt åt. Så. Vad kostade den då? Den vill jag nog ställa någonstans. Där den inte är i vägen, tänker jag. Typ här då. Mm, så. Nu är vi urpanka igen. Jag hoppas det funkar, för det funkade inte att köra ner i vatten. Och så är det... Snälla, vad fan placerade vi den nu då? Där! Mm. Eller? Och sen då så. Ja, det funkar! Nice! Så då... Oh! 500 liter. Vi gör som så. Vi tar ett låna 10. Så att vi har 10. Ja, 10 000 till då. Då ska vi se. Vad var det vi skulle nu då? Vi ska till... Det blir fel. Ja, vi ska hitåt. Wow. Vi skulle behöva köra ner traktorn med. Vänta, kör vi rätt håll? Ja. Känner att vi har pengarna så kan vi faktiskt köpa loss. Vi kan börja och göra så. Kommer jag kunna? I don't know. Jag vet inte. Kommer vi över här utan att typ dö? Ja. Är vi på rätt? Så. Då kör vi. Ja, det funkar. Den funkar faktiskt. Och vi gör av med vatten. Aha. Nice. Ja, denna modden kommer jag nog faktiskt behålla nu när jag... Eftersom då slipper jag tänka på det. Att vi måste ha crop destroy off. Om man säger, när vi kör på vår egna åkra. Men det är inte jättestor behållare om man säger så. Vi har kört 1%.
Jag kan... Eller är det att han tar så jävla mycket på en och samma gång, kanske? Kan man? Han kanske rymmer 10 000 eller något. Bara. 10 000 light och alltså 1 ton. Vill jag nog sakta ner lite grann, känner jag. Hej. Så. Pipa ut. Jaha, den är ute. Fel. Fel. Rätt. Då ska vi det. Byter vi kameravinkel där? Jajamän. Eller så byter vi tillbaks igen. Check. La la la. Wow, shit. Isse var ett typ stup där. Åh gud, vad trött du blev i uppförbacken. Då helt plötsligt börjar du dra lite... Lite? Eller rätt mycket diesel, rättare sagt. Och, ja, det är bra. Vad ska detta levereras då? En bit att köra, ja. 9,5 alltså. Rymmer du bara. Ställer vi den där. Och sen då. Jag vill låta den stå igång. Och här säger jag då att du har 0. Bra. Och sen. Aha. Så då. Du dam bam. Jag gillar denna mer än originalmaskinen faktiskt. Den som tillhör till, som kom med till premium edition. Oj, det var fel knapp. Plocka lite rödbetor. Du har inte access till detta landet. Nej. Vad menar du inte? Så. Precis. Det kom liksom inte ens en sträng innan vi behövde pumma. Ja, den. Skulle... Ja. Så. Vi får... se om jag kanske hinner köra
färdigt detta till nästa gång och så här, upp. Jag hoppas det i alla fall. Eller ja. Nu hämtar vi traktorn. Det hade varit nice om man hade kunnat sätta denna, eftersom jag har det där follow-moddet. Så på något vänster ska jag säkert kunna få han att gå så här i sejle jäms med den. Men i sådana fall, jag har ingen aning hur vi gör. Mycket får vi ens i. Var den tom eller? Vänta. Var inte jag den aktiv? Jag för mig via... Virade... den. Eller? Jo, det gör jag kanske inte. Jo, det är jag. Vi... Jag... Ja, det var fel maskin. Så. Och sen då gör vi så. Vadå, inget fält hittat? Är det gul? Nähä? Du menar att... work not work on this field? Okej. Okay. Jaja. Du ska faktiskt få gå på ett jobb. Great job. Go to delivery. Vänta. Nej, det var inte ens där. Den unload stations. Delivery, ja, precis. No looping. Looping. Vänta. Loading position. Vänta. Vi ska kanske undersöka vad vi ska dit upp. Alltså, vad heter det? Nej, vänta. Där. Jo, där uppe. Supermarket. Där. Nej, där. Quick job. Go to. Eller delivery. Supermarket. Unload stations. Supermarket. Yes. Och sen det var... vad är vi? Så då. Start job. Ja. Nej. Nu, eller? Var den igång kanske? Ja, det var den faktiskt. Det trodde jag inte. Oj, vi behöver ta det. Ja. Rutfågel speed limit. Allt. Vänta. Nähä. Så då. Work speed. Ja, så. Nu gick det helt plötsligt lite fortare, va? Så, då kan vi bara stå här och vänta tekniskt sett nu.
Hur går det för honom? Han är strax flämmet. Tror jag. Men nej, vi gör då faktiskt som så att vi avslutar här i dag. Och så fortsätter vi kanske nästa gång. Vi får se helt enkelt. Eller om jag kör färdigt det är off-cam, det är sånt vi märker. Men tack så mycket till i alla fall alla som har varit inne. Kika, tryck på follow-knappen och... Nej. Stopp. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal. I något helt annat, så ni får ha det bra så länge. Hallå.